Hallå! Hej! Jag ska tänka, vad ska jag säga då? Hallå! Ja, välkomna till en ny video på min YouTube-kanal! Hej, jag heter Linnea. Jag är här också. Ni har sett henne tidigare, om ni är hängivna vänner. Det är de som kollar. Bara mina vänner. Nej, jag skojar bara. Ni är hängivna även om ni inte kollar på mina videor. Måste påpeka det. Ja, men faktiskt. Okay. Du kom till mig för typ en vecka sedan nu tror jag. Och du bara, hej, det finns en hemsida där kändisar, eller typ personer, mest kändisar, profiler. Man kan köpa en videohälsning från dem och de sätter sitt egna pris. Mm. Så du ska ranka dem idag? Jag vill bara säga att jag finns nu även också på Memo. Fast ni vet ifall ni missade det. Jag tyckte faktiskt att han... Han var väldigt lugn. Jag uppskattade det där, för det var så här. Jag var inte så här, om ni var pepp eller någonting. Det var inte så här, mycket hype. Det var bara, men han var lagom. Jag hade inte betalat 300 spänn. Inte 300 spänn. Sweet! He is like, hot as fuck. Men, tjena nene! Jag börjar med att säga grattis på 60-årsdagen. Det är... Ta hand om kroppen, må väl, ta hand om din familj. Jag faktiskt stort, stort, stort grattis från mig, Michelle Tornéus. Är vi kär i handen? Superbra. Nej, men alltså jag är. Jag tycker att det här var en bra hälsning. Det var mysigt, det var lagom. Så här borde fler göra. Hej, Kevin här. Nu finns jag också med på Memo. Så ni kan önska er hälsningar från mig i alla dess slag. Alla pengar jag får går direkt till Barncancerfonden. Så önska på. Love that. Ja, det där är jättebra. Priset, det är dyrt nu när jag tittar på det. Men hon är känd. Jag tror hon gick på dejt för Trump. I'm now available on Memo. Well, I'm available on Memo Finland, Sweden, Denmark. And all the proceeds will go to the support of women, especially in this times for domestic abuse. So I'm here for you, any greeting you want. Stay healthy. Återigen, det är nice att det går till välgörenhet. But it really throws me off att hon står och fucking posar. Stay safe! Liksom. Men hon bara såhär, the money goes to domestic abuse funds to help women in... Hej Katrin, det här är ett meddelande från en av dina största poddälskare. Hon vill bara tacka så otroligt mycket för vilken underbar podd du har. Och du sprider så otroligt mycket glädje och inspirerar henne varje dag. Nu måste jag lyssna på den här podden också, jag vill. Hon vill skicka stora kramar. Jag tyckte faktiskt det var gulligt. Den var lite gullig. Han måste titta. Ja! Okej, priset ödmjuk för att vi vet alltså vad han Anton Forsstig. Ja, han är mer sjukt oklar. Mm. Så jag är personligen fan av han för jag tycker han är rolig där. Mm. Ja, men inte så många vet vem han är, så liksom 50 kronor is fine. Jaha, är det... Ja, men då så. Då vill jag ta stunden i akt. Och berätta att jag finns på denna applikation. Det är jätteroligt. Ni önskar en liten hälsning från mig. Kanske en fin kommentar, en peppande kommentar, en karaktär som berättar något. Då finns jag här. Jag gillar att han bara, och funkar och bara, hej, och så är han hur lugnt som helst. Ja, men jag gillar att han gör som en karaktär. Ja, men det är skönt. Hej Therese, grattis på din 18-årsdag. Han låter som en riktigt god jul. Jag vet, eller hur? Hej Sandra. Hoppas du får en bra Alla hjärtans dag. Det hoppas jag i alla fall och önskar. Holger, Alla hjärtans dag, det är kärlek. Så hjärta och trygghet åt alla. Ha det bra. Hälsningar från Lars Bästa. Hej då. Bubbis! Vad gullig! De var jättesöt. Grattis, Knurre. Eller Knut. Du fyller 15 år. Är det moppeålder som det heter? Nej men! En supercool och skön födelsedag. Supercool! You bet! Mannen! Han lägger ner så mycket tid och tanke och jag uppskattar det. Alltså vi uppskattar den här gubben, det enda jag har. Ibland hör man inte vad han säger. Lars, ifall du ser det här, sitt nära kameran. Och bara säga faktiskt att jag är sjukt taggad att vara med på den här appen. Ja, jag är faktiskt sjukt taggad. Och sen vill jag hälsa från mig till dig eller till någon nära och kära. Så kan du bara alltid boka. Ta hand om det så länge. Men han verkar ju ganska nice. Liksom, han verkar lugn. Härlig. Snubb. Och sen gick vi ner och tittade på videosarna. Ja, det vore ganska bra. Hej, grattis Patrik för att jag har blivit farbror. Jag hittade inte bättre en sån där ost eller broccoli pie. Så jag tar bara någonstans. Så... Alltså i början så var jag så här, bara okej, nice med så här grattis.
Och sen var jag så här, knäcker en banan. Men okay. Det är en jag trodde inside joke, de som hälsar. Antagligen en inside joke. Mm. I'm just a little bit confused. Yeah. Hey, tjo Viktor. Jag vill bara säga grattis för att du fick ett fast jobb på Samhäll. Jag hade svårt i livet med farbror och hade fett fint. Migrationsverket efter mig. Jag förstår vad jag faktiskt säger. Alltså, det blir så konstigt. Nu ska vi se på Marcus. Min åsikt. Alltså han är så fucking jobbig. Alltså jag orkar inte. Han är så jobbig och han tror att han är någonting. Det är kul att titta på han. Men samtidigt som jag tittar på honom så är jag alltid så här. Alltså liksom, då skulle jag betala för henne för att vara fucking greven. Marcus, det känns så jäkla kul att vara med på Memo. Jag tror det här kan bli en dunder grej. Och jag ser bara fram emot att få era requests. Så kör vi helt enkelt. Så ja. Jobbig person. Också, vad fan har han tagit för kläder? Tjena folke, jag har hört att din pokersession gått riktigt svagt på sistone, din lilla fisk. Jag bara lägga till, så här, du får en hälsning från Marcus, men du får också lite roast. Wow. Sena Olof, jag vill bara önska dig ett stort jäkla pet gratulation. Så här, jag hoppas att jag ser dig i Mexiko nästa säsong, för jag är klar med PO nu, så nu är det... Sure. Men, sluta fucking säga så! Du måste byta ut honom vid nästa parceremoni. Alltså, du... Skickar han de här till rant PH-medlemmar? Ola Rapass, jag kommer ju få Ola Rapass förstör mig. Tycker ändå helt okej om Ola Rapass? Varför? Nej, men va? Lägg bort ditt namn, förneka din familj eller säg bara att du älskar mig så jag inte längre kan problem. Bubban, det här är inte en audition. Och Kjell Bergqvist var med. Ja. Jag hade... Kjell Bergqvist. Hej! Är du Kjell Bergqvist än? Ja! Såhär, någon gång är han bra och någon gång har han en huvudroll. Men i många filmer så dyker han bara upp. Jag har ju sett Ondskan. Ja. Jag älskar den filmen. Bra film. Jävligt bra film. Yeah. Där kommer han ju också in och bara... Ja, men han är med såhär två scener. Han bara, åh, ja. Sorry, alltså, det är inte riktigt rätt. Men egentligen typ såhär sugen nästan. Ja. We stan! Tänk om Alice är Shakespeare. Oh, gud. Jag orkar inte. Alex. Nej! Det här känns som att Ola Rapace blev jätteuttråkad i karantänen. Och bara, oh you know God. What I should do? You know what I should do? Jag borde starta ett fucking memo-konto. Och jag kan såhär reenact kända scener. Bara jag klipper in folk som betalar sitt namn ja. För att ha dem i. Change. Jag vill inte se det här. Mm. Jag måste kissa. Gå och kissa. Jag går och kissar. Tar en tyst minut. Och fram till spännande. Jag har varit på Ullared. Cool. Hej, Ola Conny här från Ullared. Nu kan ni nämligen boka en rolig videos på Memo. Ni kanske vill gratulera någon som ska fylla år eller någon som har gift sig. Vad vet jag? Ni kanske har någon när och kär som ni vill hälsa till. Hej då! Ha det så bra! Nej men åh! Jag gillar det. Och så här du vet, nu är jag färdig liksom. Så här, nu! Det var enkelt, det är inte det här, det låg inte mycket bakom, han har inte tagit sin tid. Ja. Att liksom sitta nej, där. Nej men det är lagom. Mm. Ska du kolla på sånt? Ja! Reuter. Jag är just 100% koll liksom. Exakt. Kommer du ihåg den här, Guds allas flickor? Guds tre flickor. Oh God, hon det, var ju just Gud! Det, just hon var Gud! Det är därför jag tycker om henne. Ja! Det är såhär, ge trygghet. Jag ser hon den är bara, så mysig. Alltså, den är Rickard. Maria, vad gör man? Efter 26 år tillsammans och 5 år gifta. Så har han glömt er bröllopsdag i år i... Fuck! Det är jag. Fuck Ricka. Så ber sig sån Reuter och skäller upp min man. Nej men så glömmer bort. Åh, oh, det är du som glömmer bort när du har gift dig. Mm, ja. Ska det vara så förbannat svårt att komma ihåg detta? Nej, men då säger han ändå att han älskar dig så skamligt mycket. Och så ber han mig. Han ber nej! Mig att jag ska gratta dig. Vill du ha papper? Ja. Okej, men alltså det jag gillade med henne. Ja. Var såhär, jag tror att hon gav in sin lilla kick, alltså sin lilla såhär. Och så skickar han mig. Det är lite roligt. Det är roligt. Gud, nu kommer jag se jättekonstigt ut i den här videon. Men de såg ju när du spillde. Ja, folk kommer what the fuck. Ha det nu så gott. Och var rädda om varandra. Hälsningar från mig. Nej! Hon är så mysig. Tjo, Andy motherfucking fresh in the fucking house. Vill ni ha en skön fräsch? Fet videohälsning från mig så är det bara hit i botten. Nej men gud, fräschaste killen i stan. Jag vill bara säga till dig, Lina här vid min sida. Le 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 le. Grattis på födelsedagen och må bara bäst och njut av dagen. Rim. Världens bästa Lina, nu är du 18 år. Världens bästa Lina.
Kom igen nu, Britt-Marie, kör för fan! Nu ska vi se här. Kan vi bara kolla på Jakob Öqvist? För jag satt och lyssnade på Freakshow på vägen hit. Yes, Jakob Öqvist här, Freakshow, Mix Megapol, Off Limits, med mera, ut och gå med Bosse. Bosse, kul om du skickar mig till någon som du tycker om eller ogillar. Går lika bra det. Öqvist på memo. Ciao. Han var inte så seriös med det. Jakob Öqvist här. Och jag uppskattar det. Jakob Öqvist som vill önska ett stort grattis på bröllopsdagen till Louise och Ali, er två. Bra jobbat. Du vet, bröllopet, eller du vet, ni vet. Bröllopet är så här man längtar, man ser fram emot, det kommer många vänner, det är en stor festdag. Sen ska det funka på riktigt också. Bröllopet är en sak, men att komma till en bröllopsdag, det... Jag två 17-åringar som bara, whatever. We don't give a shit. Stort grattis. Jag ville bara ringa och säga, ringa? Det här är inget samtal, det här är mer... Det här är jag, alla mina snabbt. Ja, så jag ska bara lägga på. Nej, jag lägger inte på ju. Det här är inget samtal. Nej, jag ska bara dra igen mattan. Det där är så jävla du, jag orkar inte. Videogram, strippogram. Nej, inga strippogram. Ta det lugnt. Det här är bara Jakob Öqvist som... Åh, Sandra, Marcus och Hazal. Svägnar vill säga att... Hazal och Marcus och Sandra och jag önskar er stort grattis på bröllopsdagen. Ja, det är kul. Puss. Jag gillar att det går ifrån att så här... Hallå! Ja, men det är så, här, så jag ska bara tvätta lite nu och sen ska vi iväg. Alltså, det är verkligen... Ja, men det är så ganska tråkigt först. Uh-huh. Och sen så bara... Vänta, bara lägga på, det är inget sånt. Och sen bara, asså! Kommer du ihåg när vi sa att vi skulle ranka dem? Ja, just det. Att det skulle skissa i slutet. Man yeah, I don't think that will happen. Ska vi se vilka som har varit bäst och vilka som har varit sämst? Vänta, jag måste kissa, I need to focus. Halleluja! Och hej, är ni här igen? Vi är bara här och kollar på Antonija Instagram. Jag vet inte hur jag kommer ha med om den här rangen. Anyway, jag är nästan taggad vid pizzeria för det jag brukar köpa pizza. Ja. Nu är det sån här... Ja, vi hade ju sagt att vi skulle ranka hur de var, men det gick ju så där. Men vi hade kul ändå. Hoppas ni tyckte det var underhållande att titta på. Friction, han var jävligt bra. Hans hälsning var så där, men hans videos, hans fucking content var jävligt bra. Det var komedi. Det var jätteroligt. Alltså det var Jakob Öqvist, shoutout. Jakob Öqvist var bra och Susanne Reuter var bra och Lars. Tack för att du kollade på den här videon. Hej då. Leave a like, write a comment. Det här är Linnéas sociala medier. Hej då.